Ja, lördag och det är avresa till Varberg redan idag. Hur ser upplägget ut för den här bortaresan? Vi åker rätt upp på Scandic Väst, tar oss till Göteborg, bor på Opalen, myser lite där och sen åker vi vidare imorgon bitti. Och sen så förhoppningsvis så tar vi 3 poäng i Varberg. Kanske en liten bio på Bergakungen ikväll eller? Det ligger för där, det är ju rakt emot där så att det är stor chans att det blir så. Varberg, vad vet vi om dem? Fysiskt starka, mycket bra hemmalag, jobbar mycket på fasta situationer. Väldigt direkt spel, rakt mot forward, jobbar andra bollar hela tiden. Så det är ett väldigt tungt lag att möta. Och de som kommer ihåg det här, på hemmamatchen här så var vi rätt överlägsna. Men ändå så såg de till att de hade poängchans fast de hade en utvisning på att de lyfter in bollar och studsar. Så vi måste verkligen vara på hugget i boxen och i den här matchen. Hur är läget i truppen? Hur känns det efter förlusten senast mot Rynninge? Det är där som är lite för det, att det är så tätt nu med matcherna så att man får liksom bara borsta av sig och gå vidare. Det är klart att det är inte alls nöjda med den insatsen och vi måste studsa upp på en gång och det är skönt att den kommer så här snabbt. Det är ju fler matcher i veckan. Falkenberg torsdag och så är det Degerfors borta för söndag. Ser upplägget ut lite annorlunda nu? Tränar ni lite lättare eller? Ja, det går nästan inte att träna under de här dagarna för att det sliter så. Men vi gör någonting med kvalitet såklart varje dag. Men man får akta så att det inte blir för länge och för mycket på någonting. Utan se till att man har fräscha ben, för det är ändå festen som vi ska vara på tårna. Och tajt schema, det är där man vill hålla på. Man vill spela matcher så att mentalt gäller det också att vara förberedd på att man måste sätta igång ett jäkla jobb. Och det var väl så senast, men vi blir bättre nu. Viktorsson och Tobias Nilsson hemma på grund av avstängningar. Har vi några andra skavanker eller hur ser det ut? Annars har vi följt upp så att det känns bra. Vi är bra snurr nu och vi har en del avstängningslägen så att det kommer gå åt så att säga. Det kommer behövas för vi måste få ta tumma på någonting utan vi måste gå på maximalt och då kan det bli lite sent ibland så att det blir något gult. Men det är bättre det att vi går följt än att vi håller på att spara så. De har en skaplig striker där framme, Varberg. Är det någon annan vi ska se upp med? Det är som vanligt, det är alltid lite fler än bara en spelare, men det är klart att han har gjort rätt mycket mål och han är en bra spelare. Men det finns ett par spelare till som är lite kluriga med Hög Ryttenberg och sen har vi Tilma som ligger lite bakom och Recep. Och så att, ja, men de har ett okej lag. Liksom. Kör hårt. Vi kör.